När jag var färdig med min grundutbildning så var forskarutbildning i princip det enda jag kunde tänka mig. Jag kände väldigt tydligt att jag inte hade kommit dit jag ville, utan jag ville söka mig till mer djuplodande akademiska utmaningar. Och efter forskarutbildningen så ville jag stanna kvar i den akademiska världen med studenter och forskning. Som forskare får jag också ställa grundläggande frågor och fördjupa mig i det här, och det motiverar mig mycket. Jag heter Helena Hansson och jag är professor i jordbrukssektorns ekonomi. I min forskning fokuserar jag på jordbrukssektorns ekonomiska förutsättningar och de ekonomiska konsekvenser som olika val i lantbruket leder till. Vilka värden skapar företag i jordbrukssektorn för sig själva och för samhället, och vilka resurser förbrukas för att skapa de här värdena? Jag arbetar mycket och gärna i multidisciplinära forskningskonstellationer. Till exempel har jag sedan länge arbetat i projekt där vi kombinerar ekonomisk forskning med husdjursvetenskap, epidemiologi och psykologi. Att tillsammans med andra få utvecklas, skapa ny kunskap och bidra i andras utvecklingsprocesser tycker jag är väldigt givande. Jag är övertygad om att multidisciplinära och tvärvetenskapliga projekt behövs för att på ett effektivt sätt kunna ta oss an och bidra till stora frågor som hur jordbrukssektorn kan bli mer hållbar, bättre möta konsumenternas efterfrågan, anpassa sig till en föränderlig omvärld, bättre använda sina resurser och utveckla mer livskraftiga företag.